Hej och välkommen till Isbiten. Isbiten som är en liten portabel eller mobil konstfrusen isbana som skräddarsys för olika behov som storlek, utformning eller olika sargalternativ. Det är ett kanadensiskt koncept som rullas ut eller sätts ihop på höstvinter och tas ner på våren när ytan kanske behövs för fotboll eller andra aktiviteter. Isbiten placeras på en plan yta. Det kan vara grus, gräs, asfalt, konstgräs eller privat tomt och inget speciellt förarbete behövs. Fryssystemet klarar dagstemperaturer upp till 10 plus grader. Vi tar isbanan till barnen. Den ska finnas för och där de unga finns. I slutet av filmen finns mer teknisk information och kontaktuppgifter. Jag bor här uppe och jag brukar använda rinken ibland efter skolan och så. Jag brukar åka runt där och skjuta där. Ja, det här är alltså en liten anläggning för spontanidrott. Spontanitet är ett av ledorden för våra politiker i staden. Mycket uppskattat, icke bokningsbart på något sätt. Kan användas till klockan 22 på kvällen med automatikbelysning. Vi har varit här och på idrottslektionerna och haft jätteroliga lekar med klassen. Isbiten som vi har då, vår isrink, den ligger då i anslutning till Sticklinge skola. Och det är då den ligger precis in på knuten. Vi har då kanske 10 meter till själva isrinken och det är ju en otroliga möjligheter att kunna nyttja den spontant. Det allra roligaste det har ju varit att se hur första klassare och förskolebarn som aldrig har stått på ett par skridskor efter en månad ungefär och kontinuerliga istider så klarar de att åka framlänges och baklänges och slalom och sittandes på huk och har gjort oerhörda framsteg. Seems like it. In front, Hedberg! Score! Och sen när man tittar på själva användningen så har väl skolan haft lektioner på isen ungefär 15-20 timmar i veckan. Sen har fritidshemmen använt och skridskor på eftermiddagarna. Och det har även fritidsgården gjort. Det roligaste var när vi åkte friåkning. På friåkningen fick vi hitta på egna lekar. Vår fritidsgård är öppen 5 dagar i veckan, varutav en kväll en lördag. Och det har gett oss otroliga möjligheter när det gäller att nyttja den här, åka skridskor på olika stafetter och bolllekar. Jag brukar inte köra på skolan här efter, så. Och vi kan köra mina andra kompisar för smålagsspel 2-2. Sen brukar jag skjuta lite, köra den som träffar ribban först. Banan som vi har här bredvid oss, den har betytt otroligt mycket för våran verksamhet under den här säsongen. Vi räknar med att vi har fått ett visst antal spelare, framförallt i yngre åldersgrupperna, spelare som tidigare då inte har varit med och spelat i verksamheten. Så de har börjat här, gått ner och lärt sig lite grann och sen kommer de till våran verksamhet. Det här är ändå det som skapar de riktigt duktiga hockeyspelarna. De kommer från den här spontanmöjligheten att kunna spela, gå ner och leka hockey, latcha med kompisarna, dela upp i två lag och så vidare och så vidare. Alla är välkomna, det är inte vissa tider som är uppbokade. Den här närheten till ishockeyn och närheten till is som gör att killar och tjejer kan gå hemifrån, ta klubba och skridskor över axeln, knalla ner, köra två mål ett par timmar och sen gå hem och käka middag. Och så har vi haft banor med att man skulle svänga mellan koner och gå över hockeyklubbor och så, lite sånt. Om man sen tittar på skötseln av isen så har ju den ansvaret delats då mellan skola, fritidsgård och föräldraförening. Så att man har klarat av plogning och spolning så att isen har varit ett bra skick när ungarna kommer. Beträffande driften så el och så vidare med belysning och kylmaskineri delas lika av skola och fritidsgård på plats.
Jag kan ju starkt rekommendera det för andra kommuner i hela Sverige i stort sett att ta det här. För det här är lyckat och det har funkat väldigt bra trots att det har varit så pass varm vinter som jag haft. Jag var rädd för det här, men det har funkat alldeles utmärkt. Det här är en förutsättning för att vi ska få en bra bredd i ishockeyn framöver, tror jag. Kan man få den här typen av verksamhet på flera ställen så lovar jag att då kommer vi se betydligt fler ishockeyspelare. Ja, jag kan gärna rekommendera skolor och kommuner och idrottsplatser att satsa på det här konceptet. I och med att det är lättskött, smidigt, man har det på en fotbollsplan och när skridskosäsongen är över så tinar man isen och rullar ihop grejerna och flyttar dem och så har man en fotbollsplan igen. Och det är någonting som jag verkligen skulle starkt kunna rekommendera. Just för att det gör att man breddar verksamheten så pass att det är lättillgängligt, det är nära. Och det blir som en öppen mötesplats, en liten arena där man kan åka skridskor och bara träffas och umgås på. Man vet att man har vännerna och sånt i närheten som träffas. Om ni som kommun eller kommuninvånare eller bara vanligt intresserade, tryck på lite grann i närområdet, tryck på era kommunalpolitiker, tryck på era klubbar att fixa en liten isbit i er närhet där ni bor så era barn kan gå dit och åka skridskor åtminstone 3, 4, 5 månader på vintern där det normalt inte har naturis. Det här är grymt! Här kommer lite fakta om isbiten. Isbiten är 21x14 meter, men det är valfritt och även vad det gäller sargalternativ oändliga möjligheter. Isbitens kostnad är ungefär 700 000 kronor, livslängd är 15 år, det vill säga ungefär 50 000 kronor per år. Energiåtgången på isbiten denna vinter, varmaste på över 200 år, är 22 000 kWh, ungefär 22 000 kronor. Kylaggregatet klarar en temperatur upp till ungefär 10 plus grader. Tack för visat intresse och ta gärna kontakt med mig för mer information.